Hej och välkomna till Belgoklubbens höstlåda. Mitt namn är Jens Krubbe och jag är ölexpert i Belgoklubben. Och det är jag som har valt dessa läckerheter som snart ska bli till livs. Vi har en härlig blandning av 6 olika öl som spänner mellan ljus och mörkt. Lite svagare, lite starkare. Precis som hösten är. Santé eller prost som de säger i Belgien. Tänk er att ni befinner er på ett vajande sädesfält precis innan skörden. Den här öltypen föddes som en daglöning till extraarbetare under skörden. Vi har valt att ta med en variant som heter Saison Derpmer från det ganska nya bryggeriet Glasentoren i just byn Erpmer i Östflandern. Denna härligt smäktande, torra, fräscha brygd passar excellent under den här årstiden. Lägg där till då den här mulliga fruktigheten man får av gästen. Nu befinner vi oss på Brygges kullerstensgator. Denna stad från medeltiden som ser ut som ett vykort. Här har vi då familjebryggeriet Halveman som betyder halvmånen. Och där har de legat i över 100 år. 1984 så började de brygga en öl som heter Straffe Hendrik. De vann en tävling för att utlysa en stadsöl. Detta är en extremt härlig, mullig, traditionellt bryggd trippel. Det är lite som att duscha i bomull. Titta vad vacker. Prost. Låt oss förflytta oss strax söder om Gent till en by som heter Mell i Östflandern. Och där sedan 1906 finns det ett bryggeri som heter Hyge. Den 26 december 1989 så släppte de Delirium Tremens. Och det kom att bli deras flaggskepp och är än idag. Först så fick belgarna ta del av den. Sedan var det fransmännen som blev kära i den. Och nu är det en hel värld som vurmar för denna fantastiska djävulstrippel som jag kallar det. Och det innebär att det är stark, kraftig, gyllene brygd. Men som har en lätt kropp. Så den är lätt att inmundiga och dricka. Men den hugger som en kobra. Nu får ni med fantasins hjälp förflytta er till en källare med stående ekfat. De har stått här i 130 år på bryggeriet Verheyge i Wichte. Deras fantastiska ordbryn Duchesse de Bourgogne har vi fått hjälp att välja till denna låda av ölfantasten och bloggaren och bryggaren Robert Hellberg. Denna är lådans udda fågel som med sin sötsyrlighet passar alldeles utmärkt till den kommande säsongens alla härligheter. I randen av Ardennerna utanför Bastogne i en by som heter Cibré ligger ett relativt nytt bryggeri som heter Brasserie de Bastogne. Och de har vi fått en specialbuteljerad variant av deras ganska nya produkt, Ardennes Stout. Den är en modern, härlig, frisk stout med ganska mycket humle karaktär. Men jag lovar att den kommer att förgylla allt viltkött och all svamp ni hittar i höst. I ett övergivet gammal försvarsfort från 1664 hittade Christoph van den Busche det han sökte för när han drog igång sitt bryggeri 2011. Bryggeriet och fortet heter Fort La Panne och vi har kommit över hans kraftpaket, hans smakbomb. Fort La Panne 10, eller Fort La Panne Quadruple som den heter ibland, är en härligt smäktande brygg med allehanda smaker, men den är fortfarande förrädiskt lätt i kroppen. Jag skulle kalla det här för en belgisk barley wine. Nu hoppas jag och Belgoklubben att ni blir lika nöjda som vi är med höstlådan.
Och så ser vi fram emot den lite kallare årstiden, vintern, och den kommande jullådan som vi redan har börjat jobba med.